Göteborg där den gamla rockgruppen Europe kommer att signera sin nya samlings-CD och DVD klockan 17.00 om cirka 2 timmar. Det är en onsdag den 10 mars 2004, väldigt soligt och vackert väder, och vi ska titta på Joey Tempest och gänget här inne som ska signera sina skivor om cirka 2 timmar. Tack så mycket. Ja, det är nästa år. Det är nästa år. Ja, vad gör du? Kommer du till det? Ja, det är nästa år.